politiskt beslut om en bortre parentes, en utfasning av rökningen, inte bara till nästa nyår, utan nu vill vi bestämma att här borta 2025 är vårt förslag. Då ska rökningen vara nere på mindre än 5%. Och vi pratade om daglig rökning. Det är en halvering av dagens situation. Och det där har också ni har märkt säkert, folkhälsoministern Gabriel Wikström sedan länge stött och fört in i ANDT-strategin som ett mål, som strategins skarpaste mål kan man säga. Och i senaste regeringsförklaringen i höstas nu för 2017 så finns det också med detta mål 2025, rökfritt Sverige. Och då kan man fråga sig, måste vi då, om nu politiken på regeringsnivå har sagt det, att man vill ha det här, kan vi inte då sluta och samla, rekrytera organisationer? Och då säger vi nej, och det finns åtminstone två skäl för det. Det ena är att vi saknar i de bland de 130 organisationer som vi har bakom nu och som ni finner på vår hemsida www.tobaksfakta.se, så saknar vi en del strategiska aktörer. Ni kommer att se och möta 2 stycken här idag i eftermiddag. Mycket värdefulla nya medspelare. Men vi har till exempel idrotten, vi har fackliga organisationer av olika slag. Så att vi behöver köra på. Vi behöver också vara flitiga av en annan anledning, nämligen att vi har inte sett ännu en verkstad. Vi har ingen handlingsplan, vi har ingen finansiering av en handlingsplan och alla de åtgärderna. Så det gäller att ligga på, inte bara luta oss åt att Gabriel Wikström har sagt att det här verkar bra. Opinionsbildningen kommer också inte bara att samla på nya stödjande organisationer, utan också lägga lite mer fokus på vägen till målet. För vi får inget mål om vi inte implementerar alla de åtgärder som tobakskonventionen innehåller. Det är de som tillsammans leder till målet. Och vi kommer i eftermiddag att höra beslutet att höra Lina Glans, som är politisk sakkunnig hos folkhälsoministern, kommer att prata om dagsläget där. Och de åtgärder som ska till, i de flesta av dem måste riksdagen ta ställning till. Och därför har vi en nygammal målgrupp, nämligen landets riksdagsledamöter, som vi måste få med på det här tåget och godkänna de åtgärder som leder till 2025 och mål 2025. Detta om detta. Och då skulle vi köra in på temat här, och då skulle vi grunda temat med en redogörelse här från Daniel Karlrid på CAN om hur ser problemet ut idag, hur ser bruk och attityder hos barn och unga ut. Daniel Karlrid, välkommen. Det var ju högtidligt att stå med ett podium så här på tisdag eftermiddag. Det hade jag inte förväntat mig när jag kom hit. Daniel Karlrid heter jag kommer från CAN, Centralförbundet för alkohol- och narkotikaupplysning. Sedan en tid så har vi en ny stolt medlem, Yrkesföreningen mot tobak, som är medlem hos oss. Och det tycker vi är väldigt bra. Då tobaksfrågan är en viktig fråga. Det vi kommer få se nu är inga nyheter, tyvärr. Det jag kan berätta är att vi kommer släppa en ny rapport om skolelevers drogvanor den 9 december. Då kommer alla färska siffror på. Innan dess fick jag inte berätta någonting. Men jag ska berätta lite
lite, om ni inte lovar att sprida det vidare, säger jag, så filmar vi. Ja, nej, det kommer inte vara konstigt. Nej, men så här, andelen rökare i årskurs 9 och gymnasiet. Ser ni okej? Ja. Ja. Och då är det till förra årets siffror, alltså 2015, eftersom jag inte får berätta om 2016 års siffror. Men som ni ser så har vi en nedgång när det gäller andelen rökare i årskurs 9 och gymnasiet, vilket är väldigt roligt att se att det sjunker. Om man jämför när vi började mäta vid 74 och till dagsdatum så är det en otrolig nedgång som vi ser. Vilket är jättespännande. Det här är tack vare organisationer som Tobaksfakta och yrkesföreningar mot tobak och Smart ungdom och sådär. Därför är det viktigt att fortsätta jobba med det här. Som sagt, inga konstigheter. Årets siffror kommer se snarlika ut. Alltså inga jättenedgångar kanske, men snarlika. Andelen rökare i årskurs 9 och andra året i gymnasiet, frekvent, alltså daglig rökare. Och där ser vi också en nedgång så att säga. Och det är klart att ni ser skillnaden på 9:e klasser och gymnasiet. Alltså det händer ju saker och ting i gymnasiet med rökningen. Man börjar röka mycket mer. Och det här är ju också en tydligt vad man behöver rikta insatser. Alltså att insatserna kanske inte behöver komma i grundskolan så hårt som de är idag, utan man kanske behöver sitta på gymnasiet, det vet inte jag, men här ser vi i alla fall skillnaden som är så. Och när vi ändå har pratat om rökning så är det också snusning som också är en tobaks som är också viktigt att ta med. Där vi också ser att alltså pojkar är också överrepresenterade i snusningen jämfört med flickor, men där flickorna, man kan ana en liten ökning, eller en stabilitet hos snusningen hos flickorna i gymnasiet. Det minskar i alla fall inte, vilket är tråkigt att se. Men det är rätt stabila siffror som vi har här. Andelen snusare i årskurs 9 och andra året i gymnasiet, alltså frekvent daglig snusare. Och det är väl också att flickor i årskurs 9 är så lågt, det är väl jättebra. Men det ligger kurvan för flickor på gymnasiet lite högre. Så att ni har lite att jobba med. Men det är tydliga siffror och vi litar på dem väldigt bra. Andelen tobakskonsumenter i årskurs 9 och andra år. Heller inget märke, alltså inget som exceptionellt. Vi ser trenderna håller i sig. Kanske har mattats av lite nedgångarna som har varit sedan innan, men som sagt, det är inga uppgångar, vilket är glädjande. Så att det som vi ser är de här tendenserna. Det som vi när vi tittar lite på attityder och sånt, för det är det som är intressant också. Alltså vad händer nu när vi har mycket nedgångar kring tobak, där vi ser att färre röker och sånt där. Vad händer med attityderna kring det när vi jobbar på ett annat sätt kanske? Och där har vi sett den största skillnaden hos unga tjejer som inte tycker att det är farligt eller upplever att det är farligt längre med rökningen. Och där är väl den attityden som är kanske viktig för framtiden att titta på. Alltså att hur är riskuppfattningen? Vad är det för risker med rökning jämfört med det som vi trodde när jag gick i skolan och det vi fick lärt oss då? Alltså har den här undervisningen sett annorlunda ut? För vi ser skillnaden i riskuppfattningen sedan 2007 och 2012. Så att det är lite att göra med riskuppfattningen. Ni kommer få färska siffror den 9 december på riskuppfattningen. Men just attityder tror jag är det viktiga att jobba med kring det. Jag hade inte så jättemycket, ni fick en kort dragning.
Vill du frågor? Vill du ha det nu eller vill du vänta till sen? Vänta lite, Susanne ska få en mick först, annars hör jag inte ursäkta. Jag tror att ni i några år har mött det här med att röka e-cigaretter eller e-produkter. Hur ser det ut där? Ja, det har vi gjort. Vi har precis... jag fick inte med mig de siffrorna kring e-cigaretter och sånt där, men vi kommer att presentera dem den 9 augusti. Och då har vi ställt en fråga kring e-cigaretter. Har du använt e-cigaretter någon gång? Och då menar vi, och då står det också i frågeställningen elektroniska cigaretter som omvandlar vätska till vattenånga. Men som sagt, du får inte den siffran idag, men jag lovar dig den siffran den 9 december. För det har vi också sett, är det en oro att unga går över till det och sådana saker. Det är ju det som är en viktig fråga. Vad händer istället? Vad gör vi istället? Så att, och även vattenpipa och sånt där. Vi har också frågat om många år kring det. Ja. Ja. Det är roligt när det finns en löpare där. Sverker Westin, barnläkare. Hur är det på narkotikasidan, om det nu är en liten minskning som är underbar? Vet man någonting hur det är om de istället går över på hasch och sånt? Ja, det vet man. Alltså vi följer ju alkohol, narkotika och tobak. Det är ju det vi ser. Det är ju det vi tycker är roligt att följa. Och där vi ser att alkoholkonsumtionen sjunker ju också mycket. Och då är också frågan, knarkar man istället eller tar man andra droger? Eller vad gör man också när vi också sätter det här på tobak? Och vi ser inte någon sån jätteökning när det gäller cannabis. Det gör vi inte. Så att vi ser inte att ungdomar drogar sig med någonting annat istället. Så det kan vara någon procentenhet som ökar och så, men inga markanta skillnader. Så att det litar vi på. Jag kan säga siffran på e-cigaretter från CAN för 2015. Google. Det är årskurs 9 pojkar, 30% som någon gång har använt e-cigarett. Och i årskurs 2 i gymnasiet 36% pojkar. Och något mindre hos flickor, 23% i årskurs 9 och 26% i årskurs 2 i gymnasiet. Någon gång använt. Ja, och eftersom jag inte har den framför mig så vet jag inte. Det här är ju viktigt också hur den är ställd, frågan. Det är ju det som är alltid viktigt när det gäller statistik. Att är frågan ställd av de som har använt tobak eller är det av hela populationen och sådär. Så att, ja. Hela, ja bra, då är det klart. Ni har då inte möjlighet att följa karriären, så att säga, tobakskarriären på ett tillförlitligt sätt. Att man börjar med det och går över till det eller slutar helt. Nej, eftersom vi inte följer individer heller så kan vi bara ha tendenser, alltså trender i det här. Det är ju det med våra undersökningar i att vi inte följer individer som är synd, men det är inte det vi gör. Men vi har ju även nu sen några år tillbaka har vi från vuxenkonsumtion. Det är ju det som vi inte har haft innan förut. Vi har haft barn och ungdomar, men vi har även monitormätningarna som ligger hos oss nu, så att vi har även på den vuxna befolkningen. Och det här blir ju intressant att följa över tid. Vad händer med de här som inte röker så mycket nu? Vad händer med dem när de blir vuxna? Och vad händer med deras barn och sådana saker? Så att över tid är det jätteintressant de här sakerna. Tack Daniel. Det vi inte vet är bland annat om de här flickorna som röker dina flickor som röker. Vi vet att 7% av gravida kvinnor röker någon gång under graviditeten. Det är sambandet. Och vi har 11% av
spädbarnsföräldrar som röker. 8 månaders spädbarn exponeras till 8%, till 11%. Så det finns övergångar här som är viktiga också. Det är intressant att följa upp, tänker jag. Alltså, jag tänkte att det är det som är det viktiga med forskningen, att vad hände innan och hur ser levnadsvanor ut. Förut har vi mätt socioekonomi och sådana saker, men det vi ser nu att feströkandet bland vuxna inte påverkas av socioekonomi på det sättet som vi trodde förut. Att det var lågutbildade kvinnor som rökte mest. Nu ser vi att de som feströker är alla. Så att det händer saker och ting i samhället som är viktigt att följa med de här trenderna. Alla finner anledning att festa. Tack ska du ha, Daniel. Tack. Nu ska jag be Maria Sköld komma upp, som är barnrättsjurist och för närvarande kommunalt anställd i Vallentuna. Ja. Du har ägnat 3 år åtminstone med projekt här som Tobaksfakta har administrerat. Och detta är vi väldigt spända på att höra dina erfarenheter av barnkonventionen och tobakskonventionen. Ja, tack Göran. Maria Sköld heter jag. Jag jobbar i Vallentuna kommun i vanliga fall, eller vad man ska säga. Men jag har varit delaktig i projektet hela tiden. Och när jag började det här projektet var jag inte kommunalanställd och tyckte att det här var väl inte så himla svårt att få med de här lokalpolitikerna på det här spåret i den här viktiga frågan. Men jag har fått backa lite. Det var mycket svårare än vad jag hade tänkt mig rent praktiskt, vilket har gjort att jag har kunnat vässa argumenten en hel del i den här frågan. Vi började det här projektet Barnens rätt i tobaksfrågan för 3 år sedan. Och titta på det här. Är det möjligt att få ihop 2 konventioner? Tobaksfrågan handlar till stor del om barns rättigheter och vilka praktiska konsekvenser som det faktiskt bör få. Att man vill avnormalisera rökningen, införa rökförbud för barns rättigheter att inte utsättas för rökning på platser som de måste vara på. Och man kommer fram till att man måste faktiskt vara modig. Både politiker och de som jobbar i verksamheten, att våga sätta ner foten, att våga säga att vi ska stå upp för barns rättigheter. Vi ska stå upp för rätten till ett rökfritt samhälle. Vi har haft jättemycket spännande diskussioner i projektet, både i projektgruppen, utifrån min erfarenhet utifrån barnkonventionen och ifrån tobaksexperterna med tobakskonventionen. Hur kan vi få ihop det här? Vi har varit ute och pratat, föreläst, haft seminarier, workshops ute i landet och fått mycket input utifrån kommuner, landsting och regioner. Och det man ser är att barnkonventionen ger en barnsyn. Man ger barndomen ett värde i sig. Och man försöker tillsammans med tobakskonventionen ge konkreta saker att göra för att säkerställa barns rätt i tobaksfrågan. Barn är inte offer för tobakspolitiken. De är faktiskt rättighetsbärare. De har rätt att slippa utsättas för rökning. Och det är det vi vill med det här projektet. Vi vill ingjuta mod i alla som jobbar med det här. Vi har velat ge något som både kan tillämpas lokalt och även ligga till grund för arbetet på beslutsfattarnivå. Både ute i verksamheterna och statligt. Vi vill få till ett samarbete inom organisationerna för att på strategisk nivå skapa förutsättningar för att nå målet om rökfritt samhälle. Jag pratade med en barnmorska som hade varit på våra seminarier ett halvår efter och då sa hon att jag måste få berätta. Jag tycker att jag når fram till de här unga tjejerna som kommer till mig nu och som vill ha p-piller. Jaha, hur då? Ja, men förut har jag sagt åt dem att det är farligt att röka, sluta röka, du kommer få blodproppar och allt vad det är. Men efter att ha varit och diskuterat på era seminarier så kände jag att men jag vänder på det. Vi pratar här om barnens rätt att slippa utsättas för rökning. De ska bli mammor under graviditeten. Vad är det som faktiskt kan hända med ett foster om man röker? Hur påverkas fertiliteten? Vad är det som händer
i kroppen utifrån ett rättighetsperspektiv. Och hon kände att bara genom att vända på argumenten så fick hon en annan diskussion av de här tjejerna. För de brydde sig inte så mycket om vad som hände med mig. Jag klarar mig, jag är ung och frisk och stark. Men när man väntade och pratade om deras framtida barn eller andra barn i samhället så tyckte hon att de fick en mycket bättre diskussion. Och bara det gör ju att man känner att man vill fortsätta prata om det här och fortsätta driva det här projektet. Det finns modiga politiker i Sverige. Vi har kommit långt i många frågor i Sverige. 1979 så hade vi modiga politiker som sa att vi ska införa ett agaförbud. Vi får inte slå barnen. Jag kommer inte ihåg hur det var innan. Men det var ju väldigt kontroversiellt att någon vågade gå ner och säga att man får inte uppfostra sina barn som man vill. Va? Ska du gå in i mitt hem och bestämma hur jag ska uppfostra mitt barn? Ja, det här är inte okej. Man får inte slå barn varken hemma eller i skolan eller någonstans. Och det var någon som faktiskt vågade få det här till en lagstiftning, sätta ner foten och säga så här är det här accepteras inte i vårt samhälle. Och idag är det ju norm. Mina barn är fullt medvetna om att ingen får slå dem. De kan också vissa andra rättigheter, men jag tror att de flesta barnen vet det här. Så här är det. Till och med jag skulle inte acceptera det när jag var barn heller. Så det går ju, men det gäller att någon vågar ta det här steget. Att våga sätta ner foten och säga att nu är det rökfritt. Vi ska inte se folk som röker. I skolans värld så står man och tittar på en lektion och så plockar läraren fram en snusdosa och stoppar in en snuspirra mitt under lektion för ett par sjundeklassare. Vad visar vi på för någonting? Eller hur? Barnkonventionen, Sverige var ett av de